extrem musik i stort liksom över hela världen just nu är på uppgång. Bara en sån grej att hon inte vann en Grammis istället för Satans Hammerfall. Alltså, det kommer nog aldrig bli en ny trend. Det kommer inte bli en ny death metal-våg för grindcore-bandet. Man får hoppas på det, men det känns som att det är för extremt, va? Och nu är det dags att visa svenska folket vad grind går ut på, va? Fan, vad bra. Har du fått chansen nu? Det här är The Black Swan! Alla möjliga människor lyssnar på oss liksom. Jag såg liksom massa skate-tjejer, pop-tjejer i Stockholm som började arslet av sig. Och det var liksom, man bara, wow, härligt. Let's go!
Det är...